32-12 eller 52-20, 52-21. Ja, det var sant. Okej. Lin planterar tre frön. Chansen att ett frö ska gro är 80%. Så frö 1 skriver jag frö 1, 2, sen 3. Så frö 1, 2, 3. Här har vi. Så den här har någonting att göra där. Lite konstigt nog. Okej, så har vi gro. E gro. Så skriver jag E. 0,8 där. 0,20 där. Det är samma där. Gro. E gro. Gro. E gro. Vad är frågan? Hur ser chansen att alla frön gror? Alltså alla. Så sannolikheten att tre gror. 3G betyder det. Så har vi den här grenen vi pratar om. Här är 0,8 multiplicerar 0,8 multiplicerar 0,8. Så 0,8 upphöjt till 3. Egentligen säger man det så. Eller 0,512. Eller 51,2%. Om ni förstod inte mig upphöjt till 3, så 0,8 multiplicerar med 0,8 som vanligt. Multiplicerar med 0,8 också. Så får ni exakt samma svar. Vad det blir då? Det har jag skrivit där. Okej. B. Hur stor är risken att ingen? Så vi pratar bara om den här delen. A. Så 0,2. 0,2. Vi pratar bara om den här grenen. Så sannolikheten att 3 A gror. Så har vi 0,2. Det blir så 0,2. Det blir 0,2. Det är 0,008. Alltså 2 gånger 2 gånger 2 är 8. Men vi har 3 decimaler. Så vi måste ha 3 decimaler då. Det är 0,8%.